Jag såg nyss en intervju med en Melodifestivalen deltagare som precis hade åkt ut. Personen i fråga hade fått minst röster av alla och säger ändå i intervjun att jag känner mig som en vinnare ändå. Va? Hur kan du göra det? Du kom sist! Du var sämst av alla! Alla tyckte att du var sämre än alla de andra. Hur kan du lura i dig själv att du kom först när du kom sist? Det här är inte hälsosamt, det här är inte bra för folk. Vi kan inte lura i ungar att det är så här det funkar. Att fastän du var sämst så är du bäst. Man kommer ju aldrig bli bra om man tror att man vann när man förlorade. Det är inte rimligt. Och sen sa personen, jag är ändå glad att jag har kommit så här långt. Hur långt? Du menar till sista platsen? Du menar att du blev antagen i en tävling så att hela Sverige enhälligt kunde bestämma sig för att du var det sämsta de hade sett? Och det är du glad för? Det är du glad för att du har kommit så långt? Jag känner mig ändå som en vinnare. Vad är det för någonting? Du, din katt dog. Ja, fast jag känner ändå att min katt lever. Fast alltså, den är död. Den blev överkörd och sen så kom det gamar och åt upp den. Och sen så bajsade de ut den över hela din bil. Förstår du? Din katt är död. Men tänk ändå att jag fick ha katten så här långt. Varför kan inte folk bara vara ledsna när de är ledsna och sura när de är sura? Vad fan är problemet? Varför ska folk vara så jävla optimistiska hela tiden? Ja, men tänk om man bara ser positivt på livet så ser på livet tillbaks på dig med ett le. Nej, saker är skit ibland. Ibland är det jobbigt. Ibland har man kämpat för något som går åt helvete. Kan man inte bara erkänna det för sig själv och för alla andra då? Sorry, det blev inte som jag tänkte. Ja, jag är ändå glad att jag kommit så här långt. Det var jättenära att jag inte blev misshandlad igår. Man får se det så. Man kan se mina blåmärken, men man kan också se de ytor där jag inte har blåmärken. Du fick stryk, vad ledsen. Vad är... Och i framförallt så här tävlingssammanhang, det gör ju att folk aldrig blir bra på grejer. Någon som är med i något jävla lopp och bara, jag tycker jag kom ju sist, men jag tycker jag kämpade på bra ändå. Fast du kom ju sist. Alltså siffrorna talas ju tydliga språk. Uppenbarligen kämpade du inte på så jävla bra. Du var sämst av alla. Alla var före dig. Ja, fast jag tävlar bara mot mig själv. Jag tror inte du vet hur ett lopp fungerar. Ett lopp är flera människor som startar samtidigt. Om de andra springer i mål före du är i mål så är du sämre än dem. Du är kass, du är sämst. Gott folk, var bara sura när ni är sura. Som jag till exempel. Nu är jag arg och så är jag arg. Och sen är det bra med det.